Hej och välkomna allihopa till mig, Peter Jansson här på CFO of Sweden. Hoppas allt är bra med er. För mig är allt på topp. Det är ju mycket att göra förstås. Men det är fantastiskt kul att jobba som konsult. Man känner att man hjälper till och bidrar med utvecklingen på företaget. Sen tycker jag ju det är spännande att prata med andra om ekonomi och företagande. Det kan vara på hotellet till exempel som jag är på, eller på jobbet. Det finns ju många olika ställen där man kan prata med andra. Man får så många infallsvinklar och frågor som man måste formulera svar på. Ja, det är alla möjliga frågor. Det kan vara, hur beställer man produkter från Kina? Vilken bransch är den bästa att vara i? Vad ska jag starta för företag? Hur blir jag rik? Hur blir jag miljonär? Och frågorna som, hur blir jag rik och hur blir jag miljonär? Det är riktigt intressanta frågor tycker jag. Kanske inte någonting som man går och tänker på hela tiden, men man har ju det lite grann i bakhuvudet ändå. För med pengar så köper man sig friheten. Friheten att kunna göra lite grann som man vill. Men hur gör man rent konkret? Om man nu skulle ha den målsättningen. Det är ju lätt om man har massor av pengar redan från början. Då kan man ju göra vissa investeringar, köpa någonting jättedyrt och sälja det ännu dyrare. Det underlättar ju om man har ett riktigt stort startkapital. Men vad gör man om man har två tomma händer? Hur bygger man upp den miljonen då? Ja, för ni som känner mig så brukar jag vara lite mer pang på rödbetan och berätta flera olika alternativ och inte vara så svävande. Så att här kör jag igång. Men först vill jag väl säga att det är inte lätt att bli miljonär i Sverige. Det är nästan till omöjligt med ett vanligt jobb att jobba och spara sig till den här miljonen. Nej, man måste nog ta andra vägar. Man ska ställa sig in på att det här kommer ta lång tid. Det är ingenting som man gör kortsiktigt, utan det är en resa på flera år. Det som lyckas i alla fall, det är oftast entreprenörer eller företagare. Man bygger upp ett företag, sen säljer man det. Det kan man generera ganska många miljoner på. Men vilket företag ska man då satsa på? Ja, du behöver ju starta ett aktiebolag, eftersom det trots allt är aktierna du säljer i slutändan. Sen måste du tänka på att starta ett företag där det inte är bundet till dig som person. Det vill säga att du måste bygga upp ett företag där någon annan skulle kunna ta över. Och att det är inte du som är avgörande för företaget. Jag kan ge ett exempel. Mitt konsultföretag. Det är ju bara jag som konsultar. Och ingen varken vill eller kan köpa andelar i mitt företag. Eller köpa hela företaget. För det finns ingen vinning på det. För utan mig så är det ju ingen verksamhet. Och då kan ju de, om de är konsulter, starta ett precis likadant företag. De behöver ju inte köpa mitt. Tittar man på Blocket till exempel. Vad är det man säljer där? Vanligast är ju kaféer och restauranger, men även butiker. Därefter kommer lite annan verksamhet och industrier. Så har det ju sett ut både före och efter pandemin. Så att ingenting unikt just nu, att det är mycket restauranger och kaféer till salu. Men så lite mer till det konkreta. Starta ett aktiebolag så tidigt som möjligt. Då har du redan från första året utdelningsutrymme. Och det gör att du kan ta ut 187 000 kronor ungefär om året i utdelning på aktierna på ditt företag. Första åren kommer du säkert inte kunna ta ut några pengar, men framöver sen när du genererar vinster så kommer du att kunna ta ut pengar. Och det här utdelningsutrymmet, det ackumuleras från år till år, så att det är ingenting som försvinner, utan det här är ju jättebra. Så att om 5 år så kan man ju ta ut ungefär 1 miljon kronor då. Och utdelning är ju betydligt mer lönsamt än att ta ut lön. På utdelningen betalar man bara 20% i skatt. Men så är det ju så att jag är en lite försiktig ekonom. Så att jag skulle ju satsa på flera sätt att försöka bli miljonär. Det vill säga flera olika områden. Man vill ju ha många pengarflöden in till företaget. Så om du har ett aktiebolag, du har lite överskott i företaget. Då skulle du kunna placera dig i fonder till exempel. Fonder väljer jag då kanske. Eftersom jag inte är jättebra på aktier och aktiemarknaden. Då har du en till inkomstkälla. Fonden ökar i värde över tid. Men du behöver ju som sagt ha ett överskott så att du kan klara av den löpande verksamheten i företaget. Som löner och annat som du har. Men att ha målsättningen då att sälja bolaget. Det är en fantastiskt bra inkomstkälla. Jag har hjälpt en företagare ganska nyligen med att sälja sitt företag. Och han tjänade 2,5 miljoner kronor på det. Han var inom tjänstesektorn. Ett annat bolag som jag hjälpte. De sålde sitt företag för 10 miljoner kronor. Det var 2 ägare. Och det var inom industrin. Så här finns det ju ganska mycket pengar att hämta i alla fall. Och har man sålt ett bolag så kan man ju faktiskt investera i ett nytt företag. Man kanske köper ett företag.
jobbar upp det och sen säljer det också. Men det är lite grann tålamodsprövande. Man får ta det stegvis. När du har sålt ett bolag så kan du inte ta ut beloppet direkt. För då anses det att vara en lön. Och då får du skatta på hela beloppet och då är det 58% i skatt. Utan du ska skaffa dig ett holdingbolag där köpeskillingen går in. Och sen får du inte röra pengarna på 5 år faktiskt. Du låter ditt företag vara passivt i träda som det kallas. Och det kallas också 5-25-regeln. Och då kan du ta ut pengarna efter 5 år med 20% i skatt. Eller är det så att du vill jobba vidare i företaget men ha in lite cash? Då kan man sälja delar av företaget till någon intressant. Man säljer då helt enkelt aktier till någon som är intresserad av att investera i företaget och kanske jobba där. Kanske vill bli partner. Så antingen så säljer du dina befintliga aktier eller också så gör du en nyemission som det kallas. Man utökar aktieantalet och man kommer överens om en summa. Och då kan man ju dela upp det köpet i en del för den privata delen och en för företagsdelen. En liten del går det till dig privat och resten ska investeras i bolaget. För en investerare eller partner vill ju säkert att pengarna framförallt ska gå in i bolaget. Så att man kan investera och utveckla företaget istället. Men som sagt, en viss del är inte helt ovanligt att det förs över till någon privat eller i ett holdingbolag då, som jag nämnde tidigare. Så det är också en ytterligare inkomstkanal som skulle kunna vara nyttig att använda. Sen är det ju naturligtvis möjligt för en egen företagare att bli rik också. Om man sköter om företaget, gör de avdrag som är möjliga och ser över sina kostnader. Man behöver skatteplanera och vara lite sparsam. Då har du ju ett jobb som du trivs med och du kan tjäna massa pengar om du jobbar rätt. Så har du en målsättning att bli rik eller rent av miljonär, så hoppas jag att jag har kunnat inspirera dig lite grann med den här videon. Det är i alla fall lite konkreta tips om hur man skulle kunna göra, hur man kan gå tillväga. Men glöm inte att prenumerera. Lycka till med resan och att få ett friare liv med mycket pengar. Ha det så bra. Lycka till!